Ja, jag ska ta och tvätta händerna. Mm. Du får börja så sätter jag på mig förkläde. Ja. Ja, det passar så bra att komma tillbaka till ett svenskt viltbord med lingon och efter från Skåne. Och... Ja, efter Elsa Beskow. Ja, det kändes härligt. Ska vi börja stycka då? Jag tänkte det. Vi ska bjuda på rådjursvallenbergare och de står faktiskt i ugnen. Vi ska prata färsen, men jag tänkte utmana dig Steffen med att stycka den här. Ja, rådjursvallenbergare, alltså vi kanske ska säga det, vallenbergare är normalt inte rådjur. Nej. Utan kallfärs. Kallfärs, absolut. Ja, då ska vi se, ja, vad skulle du säga? Vi kör igång här, precis. Mm. Vi ska steka de här biffarna som vi påbörjar då med svamp, äpple, schalottenlök, kryddpeppar, senap, ägg. Allergivänligt. Allergivänligt, jag är jätteglad för det. Och sen har vi hyfsat varm panna, olivolja. Vi ska också steka lite brysselkål tillsammans med aromaäpplen, lite honung och kryddpeppar som ett fint garnityr till biffarna. Jag fiskade upp en sked här nu ur din vattenburk. Var det rätt? Vattenburken är lite bra där, för att då heter det så sköljer man av skeden, byter sked och sen tar vi nästa lilla biff. Okay. Och sen så, det blir ju jättelätt att fiska upp dem då. Likaså om man vill rulla köttbullar på det sättet så är det bra med en liten vattenskål vid sidan. Går det bra, Steffo? Ja, alltså vad jag gjorde, jag gick in med ett snitt där jag tror benet är. Sen hittade jag ett lager med hinne här. Ja, och det är egentligen bara att följa. Man kan även se, vi gjorde ju faktiskt en liten test på YouTube, du och jag. Och då ser man också att man drar med tummen här. Mm, så där. Det ger sig, så där strålande. Då kan man få olika styck. Det här var inte så svårt, tror du. Nej. Färsen då, om vi inte väljer den här varianten utan vi pratar om rådjursvallenbergare. Hur ska man tänka där? 50-50. 50 kött, 50 grädde. Mm-hmm. Så i det här fallet så är det 500 gram rådjursfärs. Bara vi pratar om fläsk, men i det här fallet behöver vi inte ha fläskfärs. Här får vi fettet utav grädden. Lika mycket grädde som kött och sen har jag tagit 2 äggulor. Och sen brukar jag lägga på en spritspåse. En liten fat med lite ströbröd. Och sen så spritsar vi vallenbergen. Som en hög sådär va? Som en hög. Okay. Och sen kan man smörsteka, man toppar med lite, lånar lite vatten där så vi plattar ut dem lite grann. Ända stek man dem i pannan, alternativt att man direkt går in med ugnen som jag har gjort här bakom tidigare. Och sen sufflerar dem lite fint, vilket är trevligt. Vi ska ta fram och titta på. Kolla! Bra! Steffo, kolla! Ja. Wow. Bra! Lite goda aromaäpplen, lite kryddpeppar. Vi ska ha lite honung. Använder du kryddpeppar mycket till vilt? Nej, men idag blir jag så här... Jag tycker vilt, liksom, nu gjorde jag dukat svenskt bord, liksom, vilket jag förknippar ju vilt väldigt mycket med. Sen kan man laga asiatisk touch på vilt också, vilket är trevligt. Men liksom, vadå, med ingefära då? Eller vad för jag då? Med lite ingefära, lite chili, lite vitlök. Tack för att viltköttet har en ganska stark karaktär, så man kan liksom gå emot. Men idag är vi ganska klassiska här och med, vi har en klassisk potatispuré här från en amandinpotatis. Ärtorna som man måste ha till vallenbergen, körde i lite svamp. Och du har ditt garnityr här med brysselkålen som är då råstekt. Behöver inte koka så att man får det här lilla krispet. Och lite honung så vi får en härlig glasering. Och det där blir jättebra. Hur viktigt är det att det är helt genomstekt? Inte så mycket va? Om jag Nej, men det är en smaksak skulle jag vilja säga. Det är, jag kanske kan tycka att det är tufft att äta liksom med rå kärna, men lite medium är alldeles utmärkt. Sen är det klart att det här kan vara lite svårt att värmehålla, utan det är ganska bra att alla minuter steka den. Men färsen kan man ju liksom blanda ihop, sätta in i kylskåpet så att den sätter sig lite grann och sen då är ganska varm panna. Det som är så fiffigt med vilt är att man vet ju att djuren har mått bra fram till ögonblicket så att de inte lever längre helt enkelt. Absolut, och det har varit en... Viltkött är populärt idag. Vi pratar om att vi ska äta lite mindre kött, men därmed ska vi äta kvalitativt kött. Och då kommer vilt väldigt högt upp på listan. Du, det här var väldigt intressant därför att scenerna definierar precis hur man ska skära ut de olika stekdetaljerna. Och det här är ju alldeles utmärkt om man är då... Ja, tre pers, va? Eller du och jag. Då två vet jag två kanske. Här, istället för att ha den här hela. Så man stryker ut de olika delarna, då, ytterlådet, rostbiffen, innanlådet, vice versa. Sen kan man binda upp den här man vill. Men det här blir ju lättare att hantera temperaturen. Så får man då ett... Jag hoppas att du får någon sån här lår av jaktlaget.
Ja. Som man kan liksom bena ur och stoppa det kan in i frysen. Du, får jag fråga då? Vad jag hade gjort med den här, då hade jag boink perforerat in med lite vitlöksklyftor. Ja, gott. Kanske smekt in med lite brynt smör, lite timjan. När man bryner den här steken nu, att man tillsätter lite hela vitlöksklyftor, gärna om man tittar på den här, att man har hela kvistar utav timjan. Ja. Mycket rosmarin, lite salvia, så att det blir liksom ett härligt kryddighet i dem. Doftar ju fantastiskt av honungen här. Ja, det där gillar jag. Tilläng. Och sen till den anrätten då, i originalrecept så finns det en liten crème fraîche med en liten togen Västervik senap för att hålla svenska temat. Mm. Och sen har jag valt då en naturell senap med lite sötma. Nu ska vi stänga de av. Klara? De där kommer att vara klara nu. Ja, jag ska hämta lite Wallenberg. Ja. Du kan lägga upp en till dig. Ja, men då gör jag det. En, jag tänkte tala tre. Ja, men det går ju. Alternativt får man med sig till middagen hemma. Jaha, okej. Så va. Sådär. Nu har vi som en liten mini-Wallenberg här. Härligt. Lite plats. Ja, kanske inte så också aptitligt ut, kommer jag på. Sen går man bara egentligen så nära benet som möjligt, va? Det sista. Den. Det där, ja, absolut. Och den högst upp, det partiet som det är nu, där kanske vi pratar lite mer färskött. Annars är det ju bakledsköttet, det är jättefint. Men här uppe så kanske vi pratar färs. Ja. Alternativt stoppa in den här och knapersteka också kan vara fantastiskt. Då. Och gnaga också. Och men man då, vad gott. Vi men det här. Ska vi lägga upp? Jag tänker mig att vi ska ha lite lingon. Får vi käka nu? Ja, nu är jag hungrig. Så. Men det var ju inte alls svårt, Fredrik, att göra allergianpassad färs heller också. Nej, men absolut. Nej, jag gillade ju utmaningen. Jag borde ju ha lite mer påläst. Det tycker jag att du var verkligen. Har du gjort så, det där? Ja, det var enklare än vad jag trodde, därför att alla scener visade vägen. Proffsigt. Ja, fast enklare då. Alltså. Ja, kommer du göra det igen? Ja. Hela tiden faktiskt, eftersom det är mycket enklare att få rätt stekgrad på hela köttbiten. Så där, då har vi den specialen där. Perfekt. Och förmodar att Steff får gå klassik här, va? Ja, absolut. Nu kanske vi testar den här också. Tack. Ja, inte det är bra. Åh, det smakar. Mm. Tack. Åh, gud vad gott. Färs är ju lite intressant, för den har verkligen kommit väldigt mycket sista åren. Förr i tiden man skulle äta fint, då pratar vi alltid filerkött och biffen och allt det där. Men idag tycker jag att bli bortbjuden och få liksom en bra färsanrätt. Nu ska man inte vara rädd för. Nej, och vad snabbt det går. Och sen är det då, liksom, Wallenbergen har ju lite mystik runt omkring sig. Och liksom, var bra det? Jättebra. Vi skulle haft lite smält eller brynt smör på. Eller? Det funkar ju alltid. Ja. Men det är ju också bra med mos. Va? Det finns ju ett bra recept på att det är gott. Man tar smör i till exempel. Så blir det bra. Var det gott? Fredrik, du är briljant. Tack, Fredrik. Tack själva.